Vargen har en särskild historia i Skandinavien. En berättelse om utrotning, återkomst och en fascinerande ekologi. I den här serien berättar vi om resultat från forskning och inventering av varg på den skandinaviska halvön. De skandinaviska vargarna härstammar från den finsk-ryska populationen, men har lägre genetisk variation. Det beror på att den skandinaviska populationen grundades av bara 2 vargar som vandrade in från Finland eller Ryssland kring 1980. Det här vargparet grundade en ny skandinavisk population med lägre genetisk variation än den finsk-ryska. Som vi diskuterat i avsnitt 1 är de skandinaviska vargarna geografiskt isolerade och invandring österifrån sker sällan. En konsekvens av det är att de flesta vargarna i Skandinavien är kraftigt inavlade. För att förstå vad inavel är kan man tänka sig en färgskala som sträcker sig från blått till rött. Blått står för avsaknad av inavel och rött visar hög inavel. När 2 obesläktade individer reproducerar sig är deras avkommor inte inavlade. Men om syskon från samma föräldrar reproducerar sig kommer deras avkomma att vara inavlad. Om det fortsätter över flera generationer kommer inavelsnivån att öka ytterligare. En utbredd inavel kan få allvarliga konsekvenser i en population, eftersom skadliga varianter av gener riskerar att uttryckas hos inavlade individer. Det kan försämra förmågan att överleva och reproducera sig. Den första rapporterade effekten av inavel som observerades i den skandinaviska vargstammen var en minskning i kullstorleken. Från obesläktade föräldrar överlevde i genomsnitt 6 valpar per kull till sin första vinter. Men föräldrar med en inavelsnivå motsvarande den hos helsyskon hade i snitt 4 valpar. Andra negativa effekter av inavel som visats är försämrad förmåga att bilda par och reproducera sig. Högre ålder bland tikar som får sin första valpkull, skelettmissbildningar och en tendens att tillbringa mer tid vid kadaver från djur de inte dödat själva. En allt högre inavel påverkar populationens förmåga att växa och kan på sikt leda till att den dör ut. När 2 obesläktade vargar bildar par och får valpar kan det minska inaveln och öka den genetiska variationen. Varje invandrad varg från öster får därför stor betydelse, vilket vi kan se i släktträdet för de skandinaviska vargarna. Efter grundandet 1983 av de 2 första invandrarna ökade inavelsnivån i populationen generation efter generation. När en tredje invandrare hittade en partner och de fick valpar 1991 minskade inavelsnivån och stammen började växa. Det kan ses i släktträdet för varje gång en ny invandrare reproducerar sig i populationen. Det har uppskattats att minst en reproducerande invandrare vart 5:e år på lång sikt skulle kunna öka den genetiska variationen till nivåer liknande de vi ser hos finsk-ryska vargar. Under de första 25 åren reproducerade sig bara en invandrare efter de 2 grundarna 1983. Sedan dess har tillfällena då en ny invandrare fått ungar i Skandinavien varit vanligare, med minst ett sådant tillfälle vart 5:e år. Genom insamling och analys av DNA-prover från till exempel spillning och urin har släktträdet uppdaterats varje år. Tillsammans med den årliga inventeringen ger det här en unik möjlighet att förstå mer om vargarnas biologi, som till exempel deras sociala organisation, beteende och bytesval. För att lära dig mer om den skandinaviska vargpopulationen, titta på alla avsnitt i serien. Om du vill fördjupa dig i ämnet så hittar du länkar till vetenskapliga artiklar och andra publikationer i beskrivningen.